Jag heter Karl-Olof Arnsberg. Denna Sveb-TV-krönika handlar om The North Atlantic Treaty Organization, det vill säga NATO. NATO bildades den 4 april 1949 som en försvarsallians direkt riktad mot Sovjetunionen och kommunismen som statsskick. Följande länder var med från början: Belgien, Danmark, Frankrike, Island, USA, Storbritannien, Luxemburg, Holland, Portugal, Kanada, Italien och Norge. NATO skulle vara en allians för demokrati, men accepterade redan från start diktaturen Portugal som medlem eftersom man bedömde ögruppen Azorerna som strategiskt viktig. Och trots att NATO var till för länder kring Nordatlanten tilläts 1952 både Grekland och Turkiet att bli medlemmar. Västtyskland tillkom 1955 trots att landet var demilitariserat och inte kunde försvara sig självt, vilket var ett krav för att få vara med. Alla medlemsstater lovades kollektiv säkerhet, den ofta åberopade paragraf 5, också kallad för musketörsparagrafen. Det krävs att alla bidrar i den militära planeringen, men 1966 valde Frankrike att under ett decennium vara en helt passiv medlemsstat utan att övriga medlemsstater protesterade. Allt med artikel 5 är en gråzon. NATO bildades inte bara som en försvarsallians utan var också tänkt som ett verktyg för demokratisering. Att vårt östra grannland Finland inte var med berodde på att i hög utsträckning kontrollerades av Sovjetunionen. För oss svenskar gällde att vi visserligen var långt mer hotade av Sovjetunionen då än vad vi idag är av Ryssland. Men den svenska neutraliteten var nästintill helig och att ingå i en försvarsallians var otänkbart. Vi var dessutom väldigt rädda för att stöta oss med Sovjet. År 1940, när Sovjet tvingade in de tre baltländerna som delrepubliker, kom Sveriges erkännande så gott som omedelbart. I Kreml såg Stalin och efter hans död Chrusjtjov NATO både som ett verktyg för amerikansk imperialism och som ett hot mot Sovjetunionen. När Västtyskland 1955 blev medlem rågades måttet. Sovjetunionen bildade ett motförbund, Warszawapakten. Uppgiften var densamma som för NATO. Om ett medlemsland attackerades så skulle samtliga medlemsländer försvara det. Sovjetunionen tvångsanslöt Albanien, Bulgarien, Polen, Rumänien, Tjeckoslovakien, Ungern och Östtyskland. Berlin var det kalla krigets epicentrum. Vid Checkpoint Charlie möttes öst och väst. 1989 började upplösningen av Sovjetväldet med att Berlinmuren revs. NATO, som skapades för att stå emot det kommunistiska Sovjetunionen, avskaffade inte sig självt när Warszawapakten upplöstes och det kommunistiska hotet upphörde att existera. NATO beskriver sig som en fredsallians men är i verkligheten en krigsmaskin. 1955 agerade NATO för första gången i en väpnad konflikt på europeisk mark. Det handlade om att bevara fred på Balkan, där inget land var medlem i alliansen. 4 år senare flygbombade NATO Serbien. USA ville absolut inte att Öst- och Västtyskland skulle återförenas, varken som lydland till Sovjetunionen eller som en neutral, självständig stat. En allians mellan Ryssland och ett enat och återuppbyggt Tyskland skulle bli en stormakt, kapabel att konkurrera med USA. Däremot hade amerikanerna ingenting emot att Tyskland förenades som ett NATO-land eftersom de kontrollerade NATO. Frågan var vad de skulle kunna erbjuda Sovjetunionen i gengäld. Det var USAs utrikesminister James Baker som kom på att USA och NATO dyrt och heligt skulle lova ryssarna att aldrig expandera österut. Inte en endaste tum öster om gränsen mellan Öst- och Västtyskland.
Sovjetunionen insåg att därmed skulle hotet från NATO neutraliseras och nappade. I februari 1990 fördes det samtal både på diplomatnivå och mellan ledarna för öst och väst, alltså Gorbachev och Bush. Det finns ett antal hemliga dokument som övertygande visar på överenskommelsen. Det finns till och med en bok från 2022 skriven av historikern Mary Elise Sarott med den talande titeln Not One Inch, America, Russia and the Making of the Cold War Stalemate. Att dokumenten blev offentliga kan vi tacka WikiLeaks för. Bland annat undertecknades den 9 februari 1990 följande dokument av USA:s utrikesminister James Baker. Vi förstår att det inte bara för Sovjetunionen utan även för andra europeiska länder är viktigt att få garantier för att om USA behåller sin närvaro i Tyskland inom ramen för NATO kommer inte en tum av NATOs nuvarande militära jurisdiktion att spridas i en östlig riktning. Det anmärkningsvärda är att när det officiella dokumentet senare samma år undertecknades nämndes inget om löftet att NATO inte skulle expandera österut. Det var absolut avsiktligt och denna miss blev kärnan i den hårda kritik som Ryssland kom att rikta mot Gorbachev, Sovjetunionens sista ledare. Ryssarna ansåg att USA hade lurat honom och så var det. NATO och USA bröt sitt löfte. Dessutom markerade de att det inte var NATO som bestämde utan det var länderna som själva sökte medlemskap i NATO. 1999 var Bill Clinton president i USA. Det året blev Tjeckoslovakien, Ungern och Polen medlemmar. Gemensamt för nykomlingarna var att de alla låg mer än en tum öster om gränsen till det forna Östtyskland. 2004 var det de baltiska staternas och ytterligare fyra länders tur. I Rumänien och Polen byggde USA avfyringsramper för långdistansmissiler och hävdade att de var riktade mot Iran och Nordkorea. Kreml hade ingen anledning att tro på amerikanerna. Från dessa ramper kunde NATO fyra av missiler mot Moskva mindre än 10 minuter efter att beslutet var taget. Den sista vänligt formulerade protesten från Kreml kom 2007 då Putin på en säkerhetskonferens i München sa följande. NATO har lagt sina frontstyrkor vid våra gränser. Denna expansion är en allvarlig provokation som minskar nivån av ömsesidigt förtroende. Vi har rätt att fråga mot vem denna expansion är avsedd. Vad hände med de försäkringar som våra västländska partners gav efter upplösningen av Warszawapakten? Samma år riktade 50 ledande amerikanska experter hård kritik mot Bill Clinton. De skrev att NATOs expansion var ett politiskt misstag av historiska dimensioner. Detsamma sa chefen för USA:s politiska planering, George Kennan. Han sa, jag tycker det är ett tragiskt misstag. Det fanns ingen som helst anledning till detta. Ingen hotade någon annan. För Ryssland är detta en geopolitisk fråga av första rangen. De vill bestämma över vad de betraktar som sin säkerhetszon där Ukraina ingår. Man ska inte glömma att östra och södra Ukraina är bebott av ryssar som har ryska som modersmål. Nationellt är de ukrainare men etniskt är de ryssar. I april 2008 höll NATO ett 20:e toppmöte i Bukarest. Albanien och Kroatien välkomnades in som nya medlemmar. Dessutom kungjordes NATO välkomnar Ukrainas och Georgiens ambitioner att bli medlemsstater i NATO. Vi kom idag överens om att dessa länder ska bli medlemmar i NATO.
Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov varnade för att Ryssland inte skulle komma att acceptera en NATO-utvidgning utan åtgärder. Alla som vet något om hur stormakter och säkerhetspolitik fungerar förstod att risken för krig var uppenbar. I augusti samma år invaderade ryska styrkor den georgiska republiken och krossade den georgiska armén som hade tränats och utbildats av USA. Efter blixtkriget drog sig Ryssland tillbaka. Invasionen handlade om att stoppa NATOs utvidgning, ingenting annat. Här borde USA och NATO lagt ner sina ambitioner att göra Ukraina till ett NATO-land. Ukraina är långt mer betydelsefullt än Georgien och nu visste de att Ryssland svarade med en invasion. Istället fördubblade USA och NATO sina ansträngningar och löften gavs till Ukraina om ett NATO-medlemskap som folket aldrig hade frågat efter eller sökte. De ville framförallt vara neutrala, vilket ju också var det som Ryssland krävde. Polen har ingen direkt gräns mot Ryssland annat än vid Kaliningrad. Rumänien gränsar till Ryssland via Svarta havet. När NATO nu välkomnade stater direkt vid Rysslands gränser som medlemmar i en antirysk allians kunde Putin inte se det som något annat än en provokation. Visserligen kan vilken nation som helst helt legitimt söka medlemskap i NATO, men man måste fråga vilket mål det USA-styrda NATO har med en sådan expansion. De ger blanka fan i historien bakom NATOs tillblivelse, Warszawapaktens upplösning och det givna löftet om att inte expandera österut. William Burns, tidigare USAs ambassadör i Ryssland, skrev följande i ett brev till den amerikanska regeringen. Ukrainas inträde i NATO är en överträdelse av den rödaste av alla gränser för den ryska eliten. Från grottmänniskorna i Kremls mörkaste skrymslen till Putins hårdaste liberala kritiker. Jag har ännu inte hittat någon som ser Ukraina i NATO som något annat än en direkt utmaning mot ryska intressen. Robert Gates, USAs tidigare biträdande utrikesminister, skrev i sina memoarer: att försöka få in Georgien och Ukraina i NATO var en allvarlig överreaktion. Det draget ignorerade hänsynslöst vad ryssarna såg som sina vitala nationella intressen. Strobe Talbot, även han tidigare USAs biträdande utrikesminister, skrev: många ryssar ser NATO som en kvarleva från gamla kriget. De påpekar att de har upplöst Warszawapakten och frågar varför västvärlden inte gör densamma med NATO. Med andra ord, alla dessa kritiker pekade ut att de ryska invändningarna var befogade och att NATOs expansion kunde leda till allvarliga konflikter. USA borde ha förstått allvaret eftersom de själva 1962 var mycket nära att starta ett krig med Sovjetunionen för att slippa ryska avfyringslampor på Kuba. Efter att USA och NATO år 2008 bestämt sig för att Ukraina skulle bli ett NATO-land började de bygga upp Ukrainas armé. Också EU visade intresse. Den 21 november 2013 ägde förhandlingar rum mellan Ukrainas president Viktor Yanukovych och EU om en framtida anslutning. Ryssarna sa att detta var oacceptabelt och gav Ukraina ett väldigt förmånligt ekonomiskt erbjudande. Putin utlovade ett lån på 15 miljarder dollar. Det möttes inte av något motbud från EU eftersom de visste hur korrupt Ukraina var. Yanukovych sa nej till EU. Den 1 december samma år bryter det ut stora demonstrationer på Majdantorget i Kiev. Allt tyder på att det är USA som styr revolten av de hårdföra paramilitära nazistiska Azov och C-14.
Bland annat invaderas Kievs stadshus. Den 22 januari 2014 dödas de två första protestanterna. Mera sammandrabbningar. 6 dagar senare 26 döda. Den 20 februari 40 döda. Ytterligare blodsutgjutelse väntade. Den USA-dirigerade Majdan-revolten ledde till att Ryssland invaderade Krim och inbördeskrig i Donbass. En överenskommelse om fred signerades den 5 september 2014 i Belarus huvudstad Minsk. De 4 länder som deltog var Ryssland, Ukraina, Tyskland och Frankrike. Den respekterades inte. En ny vapenvila ingicks den 12 februari 2015, också den i Minsk. Den kallades Minsk 2. Inte heller den respekterades. I en intervju den 7 december 2022 publicerade den tyska dagstidningen Die Zeit avslöjade Tysklands dåvarande förbundskansler Angela Merkel att Minsk 2-avtalet för västsidan aldrig var på allvar. Det handlade om att vinna tid åt Ukraina att bygga upp sin armé. Det är ett chockerande bedrägeri eftersom Angela Merkel stod som garant för avtalets giltighet. När Putin tog del av Merkels uttalande sa han att det var helt oväntat och nedslående. Återigen hade västvärlden och NATO lurat Ryssland. Ukraina får ytterligare 7 år på sig att med USAs och NATOs hjälp bygga upp en armé med över 500 000 soldater och officerare. De är väl instruerade och har försetts med moderna vapen. Det är uppenbart att Ukraina tänker återerövra Krim och att de vill bli av med alla etniska ryssar i södra och östra Ukraina. Antingen kan dessa emigrera till Ryssland eller så låter de sig nationaliseras som ukrainare. Washington-regimen vill besegra och om möjligt stycka upp Ryssland i ett antal mindre och lätthanterliga länder. Här finns också andra intressen i bakgrunden. USA är till snart sagt varje pris inställt på att behålla sin roll som världens enda supermakt med dollarn som världsvaluta. Och USAs stora och enormt dyrbara krigsindustri behöver beställningar. På International Economic Forums möte år 2016 riktar sig Putin direkt till västländska journalister. Han säger att ryssarna har full koll på vad som händer. Så här säger han. Problemet är att de berättar sagor för er journalister och ni sprider dem vidare till invånarna i era länder. Och era folk i sin tur förstår inte den växande faran. Det är något som oroar mig. Hur kan ni undgå att förstå att världen dras i en irreversibel riktning? Det är problemet. Under tiden låtsas det om att ingenting händer. Jag vet inte längre hur jag ska nå fram till er. Och det legitimerar detta. Han syftar på avfyringsramperna för missiler i Polen och Rumänien. Och det legitimerar detta som ett försvarssystem, inte som vapen som är konstruerade för en attack. De kallar det för ett system som ska förhindra aggressioner. Detta är absolut inte sant. Ett försvarssystem med missiler är ett av inslagen i det offensiva militära systemets potential. Det fungerar som en del i helheten som inkluderar offentliga avfyringsramper. Hur ska vi kunna veta vad för slags missiler som finns på dessa ramper? Allt ni behöver göra är att ändra programmet från icke-kärnvapen till kärnvapen. Det är allt som behövs och det kan gå väldigt snabbt utan att den rumänska regeringen har någon aning om vad som pågår. Det är inte rumänerna som bestämmer. Vad jag vet svävar vi i en stor fara. Jag vet att de även denna gång kommer att påstå att det är en rysk aggression. Men detta är ingenting annat än vårt svar på era aggressioner.
Putin inledde detta tal till västliga journalister med att säga att han visste att de aldrig skulle rapportera det han tänkte säga. Och så blev det. Inget av de stora medierna rapporterade. Putin och Ryssland förstår att det bara är en tidsfråga innan Ukraina, NATO, USA går till anfall. Att förlora Krim och möjligheten att NATO placerar ut avfyringsramper där, det ser Ryssland som ett existentiellt hot. Putin har också lärt sig att det går inte att förhandla med västvärlden. Överenskommelserna är ingenting värda. Det gäller därför att sätta stopp innan det är för sent. En av världens främsta statsvetare, amerikanen John Mersheimer, skriver varnande. Som jag ser det är USA en hänsynslös stormakt. Ryssarna borde aldrig litat på USA. Inget land på den här planeten borde lita på amerikanerna. Putin inledde som bekant den 24 februari 2022 den invasion som fortfarande kallas för en speciell militär operation. Han gav väst två alternativ. Antingen så backar ni tillbaka och vi kommer överens om status quo i Ukraina. Det vill säga att återgå till situationen före den 24 februari med Ukraina som en buffertnation mellan öst och väst. Eller så fortsätter ni med era ambitioner att göra Ukraina till ett västligt land med NATO-anslutning. I så fall invaderar vi och krossar Ukraina, vilket betyder att landet varken kan bli medlem i NATO eller EU. Ryssland vill inte inordna Ukraina som ett slags lydland, typ Sovjetväldet. Putin är alltför smart för att upprepa det misstaget. Jag läser någonstans att det är som att svälja en igelkott. Det leder till stora problem. Som upproret i Ungern 1956, som upproret i Tjeckoslovakien 1968. Eller ta Afghanistan, där både Ryssland och USA fick dra sig ur med svansen mellan benen. USA är motorn i NATO. Det är USA som invaderar och startar krig var som helst på jordklotet. Till skillnad från Ryssland, som framförallt vill värna sin geopolitiska integritet. Jag hittar en uppgift att USA sedan 1945 invaderat och eller startat krig i 37 länder och 20 miljoner människor har fått sätta livet till. De amerikanska sanktionerna mot Irak i Gulfkriget 1991 beräknas ha kostat 500 000 irakiska barn livet. Madeleine Albright var USAs utrikesminister. Så här sa hon i en utfrågning återgiven i Newsweek. Så här var frågan. Vi har hört att 500 000 irakiska barn har dött. Jag menar, det är fler barn än som dog i Hiroshima. Tycker du att det var värt priset? Madeleine Albright svarar. Jag tycker att det är ett väldigt svårt val. Men vi tycker det är värt priset. ICC, International Criminal Court, är den domstol som väcker åtal för krigsbrott. De har åtalat Putin. Jag googlar Madeleine Albright, ICC. Då hamnar jag på en hyllande dödsruna och läser att hon förespråkade skapandet av en internationell domstol för att kunna föra de mest allvarliga kränkningarna av de mänskliga rättigheterna till åtal. Där borde hon själv ha ställts till svars. Där borde också de fem amerikanska presidenter som ignorerade Rysslands varningar och fortsatte att expandera NATO hamna. Clinton, Bush, Obama, Trump och Biden. Som de flesta svenskar har jag hela mitt liv beundrat USA lika mycket som jag avskytt det kommunistiska Sovjetunionen. Jag har aldrig tillhört en vänster som spottar på kapitalismen, trots att jag som akademiker alltid befunnit mig i en arbetsmiljö med tydliga vänsterpolitiska förtecken. Jag tänker inte göra någon total politisk omvärdering av USA, men tveklöst är det så att Washington-regimen bär ansvaret. De ville ha krig,
och de fick som de ville. De har sällskap av en rad NATO-länder och det som verkar längta mest efter mänsklighetens undergång är av någon anledning engelsmännen. De hjälper Ukraina med stridsplanering och har försett landet med uraniumförstärkt ammunition. Därför att den typen går att slå ut pansarvagnar med. Under Irakkriget använde den amerikanska militären en stor mängd sådan ammunition. 1999 släppte NATO 15 ton utarmat uran mot Serbien. Frekvensen av missfall, medfödda defekter, leukemi och cancer steg brant i både Irak och Serbien. Det vet givetvis ryssarna och de har svarat att i så fall måste de vidta nödvändiga åtgärder. Det svenska beslutet att gå med i NATO känns som ett panikbeslut, icke-analytiskt och på inget sätt förankrat i den demokratiska regelboken för hur avgörande beslut ska fattas i Sverige. Varje måndag klockan 12 samlar moderaten Gunnar Hökmark svenskar på Norrmalmstorg i Stockholm till en protest mot Rysslands invasion i Ukraina. Var är motdemonstrationerna mot dessa galna politiker som spelar rysk roulett med revolven riktad mot mänsklighetens tinning? Tack för idag. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.